Hallå, vad trevligt att du hittade mig. Jag heter Karlsson och bor i Småland. Och ja, jag tycker det är skönt att leva. Det är problem för mig som för alla andra människor, mer eller mindre. Men genom allt så, ja, livet är skönt. Jag är på mitt 87:e år nu och det är ju ingen dålig början, eller vad tycker du? Kul att du hittade mig och vi fick prata. Ha det bra. Vi hörs, vi ses. Bye bye.